Lektion 1. Öka självförtroendet. Det var otroligt givande och stärkte mitt självförtroende även på andra områden. Det är fantastiskt. Vilken prestation syftar du på? Jag avslutade nyligen ett utmanande projekt på jobbet som tog mycket ansträngning. Det är imponerande. Det är fantastiskt hur prestationer kan påverka vår självkänsla. Ja, jag känner mig mer kapabel att anta nya utmaningar nu. Jag älskar det. Det är viktigt att erkänna våra framgångar, hur små de än är. Absolut. Att låta dessa segrar inspirera oss är nyckeln till personlig tillväxt. Låt oss fira din prestation tillsammans. Jag skulle älska det. Det är fantastiskt att dela dessa ögonblick med någon som förstår. Lektion 2. Navigeringsfördröjningar. Förseningar kan vara frustrerande. Vilken våning är vi på? Jag tappade spåret. Vi är på 3:e våningen, nästan där. Stor. Jag kan inte vänta med att nå vårt mål. Ja, det är alltid irriterande när saker tar längre tid än förväntat. Jag håller med. Låt oss ta vara på tiden medan vi väntar. Bra idé. Vi kan prata om våra planer för resten av dagen. Det låter perfekt. Jag ser fram emot våra aktiviteter. Jag också. Låt oss vara positiva under väntan. Ja, allt är en del av äventyret. Lektion 3. Uppfylla förväntningarna. Inte vad jag är medveten om för tillfället. Jag tror att vi har täckt allt. Det är bra att höra. Det är viktigt att hålla ordning i våra diskussioner. Ja, tydlighet hjälper oss att gå framåt mer effektivt. Absolut. Om något annat dyker upp kan vi alltid återkomma till det senare. Jag håller med. Det är bättre att fokusera på det vi har just nu. Ja, och vi kan göra justeringar vid behov framåt. Låt oss se till att alla är på samma sida med våra planer. Det är en bra idé. Tydlig kommunikation är nyckeln till framgång. Jag är glad att vi är överens om detta. Lektion 4. Handla halsband. Ja, de har ett brett urval av kraggar i olika färger. Det är fantastiskt. Jag älskar att ha alternativ när det kommer till tillbehör. Absolut. Det låter oss uttrycka vår stil på olika sätt. Ja, och jag uppskattar att man kan mixa och matcha med olika outfit. Exakt. En bra krage kan lyfta en enkel look direkt. Jag är spänd på att se vilka färger de har tillgängliga. Låt oss kolla in deras kollektion tillsammans och hitta de perfekta. Jag kan inte vänta. Att handla unika föremål är alltid roligt. Ja, det kommer att vara ett utmärkt tillfälle att fräscha upp våra garderober. Lektion 5. Moderiktig tröja. Vad sägs om den här kabelstickade tröjan? Det ser varmt och modernt ut. Den tröjan är snygg. Jag älskar texturen och färgen. Ja, det är perfekt för det kyliga vädret vi har haft på sistone. Definitivt.
Jag kan tänka mig att bära den för att ha det mysigt under vintern. Dessutom skulle den passa bra med jeans eller till och med en kjol. Exakt. Det är tillräckligt mångsidigt för olika tillfällen. Låt oss prova det och se hur det passar. Bra idé. Jag är spänd på att se hur det ser ut på oss båda. Sådana här modefynd är alltid kul att upptäcka tillsammans. Lektion 6. Alamos historia. Alamo är en sådan betydande plats. När väggarna började falla sönder attackerade 4 000 mexikaner från alla håll. Ja, det är fascinerande hur ett så avgörande ögonblick i historien utvecklades där. Det mod som försvararna visar är verkligen beundransvärt. Absolut. Det symboliserar kampen för självständighet och motståndskraft. Jag tror att ett besök i Alamo skulle ge oss en djupare förståelse för den historien. Ja, och det är en påminnelse om de uppoffringar som gjordes under striden. Låt oss planera ett besök för att utforska och lära oss mer om dess betydelse. Jag skulle älska det. Det är viktigt att få kontakt med vår historia. Tillsammans kan vi uppskatta de rika historierna bakom sådana landmärken. Lektion 7. Konstuppskattning. Jag såg målningar och skulpturer på galleriet. Vilket var ditt favoritkonstverk? Jag blev verkligen hänförd av den stora abstrakta målningen. Färgerna var så levande. Den där stack ut för mig också. Den hade en sådan dynamisk energi. Absolut. Jag tror att konst har kraften att väcka starka känslor. Jag njöt också av de intrikata detaljerna i skulpturerna. De var vackert utformade. Ja, hantverket var imponerande. Det är otroligt hur mycket skicklighet det handlar om. Låt oss diskutera våra tolkningar av de stycken vi såg. Jag vill gärna höra dina tankar och dela med mig av mina. Konst är ett så rikt ämne för samtal. Lektion 8. Levande samhällen. Det är ett mycket livligt och framgångsrikt samhälle, särskilt i städer som Toronto och Vancouver. Ja, dessa städer är kända för sin kulturella mångfald och livliga atmosfär. Jag älskar hur varje stadsdel har sin egen unika karaktär. Absolut. Att utforska olika områden kan vara ett sådant äventyr. Festivalerna och evenemangen under året för verkligen människor samman. Ja, och matscenen är otrolig. Det finns alltid något nytt att prova. Låt oss planera en weekendresa för att utforska en av dessa städer snart. Det låter som en fantastisk idé. Jag är exalterad över möjligheterna. Det kommer att vara ett bra sätt att uppleva olika kulturer på egen hand. Lektion 9. Djungelljud. Jag hörde ljud och löven prasslade. Jag var inte säker på om jag hade gått tillbaka i tiden eller bara landat i en djungel någonstans. Det låter spännande. Det måste ha känts som ett äventyr som väntade på att utvecklas. Absolut. Naturens ljud kan vara så uppslukande. Ja, det kopplar dig verkligen till miljön omkring dig. Jag är alltid förvånad över hur levande en djungel kan kännas. Jag håller med. Att utforska dessa områden kan vara både spännande och lite mystiskt.
Låt oss planera ett äventyr till en nationalpark eller en regnskog. Jag skulle älska det. Det blir en chans att uppleva naturen på nära håll. Jag kan inte vänta på äventyret som väntar oss. Lektion 10. Mataffärsresa. Hej, jag måste gå till mataffären. Vill du följa med? Säker. Jag hjälper dig gärna att välja ut några saker. Stor. Jag måste fylla på med färskvaror och snacks för veckan. Det låter som en plan. Jag tycker alltid om att bläddra i gångarna efter nya recept. Ja, och vi kan kolla in alla säsongsbetonade varor som kan vara på rea. Absolut. Det är alltid kul att upptäcka nya ingredienser. Låt oss göra en lista så att vi inte glömmer något viktigt. Bra idé. Planering hjälper oss att hålla ordning under shoppingen. Jag är spänd på att se vad vi hittar. Lektion 11. Skolpromenader. När jag gick i grundskolan skulle det ta cirka 10 minuter att gå till skolan. Det låter trevligt. Det är bra att ha en kort pendling under dessa år. Ja, jag njöt av den friska luften och tiden att tänka efter innan lektionerna började. Absolut. De där promenaderna måste ha varit ett underbart sätt att börja dagen på. Jag minns att jag chattade med vänner på vägen, vilket gjorde det ännu roligare. Det låter härligt. Skoldagar har ofta så fina minnen. Ja, jag tror att de stunderna format min kärlek till lärande och vänskap. Det är fantastiskt hur dessa små dagliga rutiner kan ha en bestående inverkan. Jag håller med. Låt oss minnas mer av våra barndomsupplevelser. Lektion 12. Prisresultat. Det låter spännande. Jag måste prova nästa gång. Tyckte du att priserna var rimliga? Ja, de flesta varorna var ganska överkomliga, vilket var en trevlig överraskning. Det är alltid en bonus. Det gör det mycket roligare att utforska nya saker. Absolut. Jag uppskattar när platser erbjuder bra värde för kvalitetsprodukter. Ja, det uppmuntrar människor att prova nya upplevelser utan att bryta banken. Exakt. Jag tror att det är viktigt att stödja lokala företag också. Låt oss göra en lista över platser som vi vill besöka tillsammans. Bra idé. Jag är exalterad över att upptäcka nya favoriter. Jag kan inte vänta med att dela dessa upplevelser med dig. Lektion 13. National Pride. Parlamentariska befogenheter och en känsla av nationell stolthet i det egna landet har varit källan till Europas identitet. Jag håller helt med. Det är fascinerande hur dessa element formar en nationskultur. Ja, sättet som människor ansluter till sin regering kan främja en stark gemenskapsanda. Absolut. När medborgarna känner sig stolta över sitt arv blir de ofta mer engagerade. Jag tror att denna stolthet kan leda till positiva förändringar och uppmuntra medborgaransvar. Exakt. Det är viktigt för människor att känna att de har en del i sitt lands framtid. Låt oss utforska hur olika länder uttrycker denna stolthet genom sina traditioner. Det är en bra idé.
Att förstå dessa uttryck kan fördjupa vår uppskattning för mångfald. Jag ser fram emot att lära mig mer om detta tillsammans. Lektion 14. Arbetsmöjligheter på distans. Det beror på platsen och syftet med min resa. Hur är det med dig? Jag funderar på att besöka några platser, främst för arbete och lite fritid. Det låter bra. Att kombinera arbete med fritid kan göra en resa roligare. Ja, jag håller med. Jag ser fram emot möjligheten att arbeta på distans från en ny miljö. Det är skönt att ha den flexibiliteten på dagens arbetsmarknad. Absolut. Jag tror att det kan öka kreativiteten och produktiviteten. Låt oss diskutera vart vi skulle vilja åka om vi hade chansen. Det låter kul. Jag vill gärna höra dina reseidéer. Jag är säker på att vi kan hitta på några spännande resmål. Lektion 15. Granska kontrakt. God morgon. Jag gick igenom avtalsvillkoren vi fick. God morgon. Hur såg allt ut? Fanns det några problem? Sammantaget verkade tydligt, men jag märkte några punkter som kan behöva förtydligas. Det är viktigt. Det är alltid bra att se till att allt är transparent. Ja, jag vill se till att vi fullt ut förstår våra skyldigheter framåt. Absolut. Låt oss gå igenom dessa punkter tillsammans och förbereda oss för vårt möte. Det låter som en plan. Jag vill att vi ska vara väl förberedda. Ja, att vara informerad hjälper oss att förhandla fram bättre villkor om det behövs. Jag uppskattar din hjälp med detta. Lektion 16. Roddhistoria. Vi bör främja orsaken till rodd och professionell idrott i slutet av 1800-talet. Ja, rodd var en av de populäraste sporterna under den tiden. Absolut. Det representerade inte bara atleticism utan också social klass och konkurrens. Jag älskar hur det förde människor samman och främjade kamratskap bland deltagarna. Ja, och evenemangen var ofta storslagna skådespel som lockade stora folkmassor. Det är intressant att tänka på hur idrott kan forma en gemenskapsidentitet. Låt oss forska mer om roddens historia och dess inverkan. Bra idé. Jag är glad över att få upptäcka mer om denna fascinerande sport. Tillsammans kan vi lyfta fram dess betydelse i våra diskussioner. Lektion 17. Snabb leverans. Det funkar för mig. Kan vi påskynda leveransen till nästa leverans? Ja, jag tror att det är en bra idé, särskilt om vi behöver föremålen snabbt. Exakt. Snabb leverans kan göra stor skillnad i vår planering. Jag ska kolla med leverantören för att se om de kan tillmötesgå den begäran. Perfekt. Det är alltid bättre att vara proaktiv med våra beställningar. Ja, och det hjälper oss att undvika stress i sista minuten. Låt oss se till att vi bekräftar den nya tidslinjen med alla inblandade. Absolut. Tydlig kommunikation kommer att hålla alla informerade. Jag uppskattar din uppmärksamhet på detaljer. Lektion 18. Säkra resor. Samma till dig.
Säkra resor och ha en otrolig tid på ditt nästa äventyr. Tack. Jag ser fram emot att utforska nya platser och kulturer. Ja, att resa öppnar så många möjligheter till lärande och tillväxt. Absolut. Varje resa är en chans att skapa oförglömliga minnen. Jag hoppas att få höra allt om dina upplevelser när du kommer tillbaka. Jag kommer definitivt att dela med mig av mina berättelser. Det är alltid roligt att minnas resor. Jag kan inte vänta. Dina äventyr inspirerar mig att planera mina egna resor. Det är underbart att höra. Låt oss uppmuntra varandra att utforska mer. Jag är spänd på vad framtiden har att erbjuda. Lektion 19. Uppfyllelse i livet. Du känner dig nöjd och uppfylld, eller hur? Absolut. Jag kan inte föreställa mig mitt liv utan att fullfölja mina passioner. Det är inspirerande. Att hitta tillfredsställelse är så viktigt för övergripande lycka. Ja, det gör att varje dag känns meningsfull och värdefull. Jag tror att det är avgörande att identifiera vad som verkligen ger oss glädje. Jag håller med. När vi fokuserar på våra styrkor kan vi uppnå fantastiska saker. Låt oss uppmuntra varandra att fortsätta att förfölja våra drömmar. Ja. Att stödja varandra kan leda till ännu större prestationer. Jag är tacksam över att ha någon som förstår resan. Lektion 20. Arbetsmarknadsöverväganden. Definitivt. Särskilt med tanke på arbetsmarknaden måste vi förbli konkurrenskraftiga. Ja, anpassning till förändringar är avgörande för vår karriärtillväxt. Jag tror att kontinuerligt lärande och kompetensutveckling är viktigt. Absolut. Det är viktigt att fortsätta att förbättra oss själva. Låt oss utforska några nya kurser eller certifieringar som kan gynna oss. Bra idé. Att investera i vår utbildning lönar sig alltid. Jag är spänd på att se vilka alternativ som finns. Jag också. Tillsammans kan vi fatta välgrundade beslut för vår framtid. Låt oss börja forska idag. Lektion 21. Shoppingupplevelse. Hej, har du varit på gymmet förut? Ja, det har jag. Det var en ganska intressant shoppingupplevelse för träningsutrustning. Det låter kul. Hittade du allt du behövde? Det gjorde jag. Mångfalden av alternativ gjorde det lättare att välja vad som passade min stil. Jag älskar när butiker erbjuder ett brett utbud. Det gör shoppingen roligare. Absolut. Jag uppskattar att kunna jämföra olika märken och priser. Låt oss planera en shoppingresa tillsammans nästa gång. Det låter bra. Jag skulle gärna utforska nya redskap med dig. Jag är spänd på att se vad vi kan hitta. Lektion 22. Be om hjälp. Oroa dig inte. Alla behöver hjälp ibland. Det är svårt att erkänna att jag inte kan göra allt. Jag förstår helt. Att erkänna att vi behöver stöd är ett tecken på styrka. Ja, det låter oss fokusera på det vi är bäst på och delegera resten. Exakt. Lagarbete gör uppgifter mycket mer hanterbara.
Låt oss uppmuntra varandra att be om hjälp när det behövs. Det är en bra idé. Det är viktigt att bygga ett stödjande nätverk. Jag känner mig mer bekväm att veta att jag har någon att lita på. Och jag känner likadant. Tillsammans kan vi ta oss an vilken utmaning som helst. Jag är tacksam för vårt samarbete. Lektion 23. Marshy Pools. Har du någonsin sett hägrar som gillar att fiska i sumpiga bassänger? Ja. De står flera fot högt och spjutar fiskar och grodor med sina vassa näbbar. Det är fascinerande att se dem jaga. De är så tålmodiga och exakta. Absolut. Deras jaktteknik är imponerande och ganska graciös. Jag älskar hur de smälter in i sin omgivning, vilket gör dem ännu mer spännande. Ja, det är som att de blir en del av landskapet medan de väntar på sitt byte. Låt oss planera en resa till myrarna för att observera dem i aktion. Det låter som en underbar idé. Jag skulle gärna fota dem. Jag kan inte vänta med att uppleva naturens skönhet på nära håll. Lektion 24. Avalanche of Letters. Jag har haft en lavin av brev och råd om denna tjänst. Det låter överväldigande. Vilken typ av feedback får du? Några korrespondenter har frågat varför jag valde att dra in Gud i samtalet. Det är intressant hur folk tolkar saker olika. Ja, och det visar hur passionerade de är för sina åsikter. Jag tror att det är viktigt att lyssna, men också att vara trogen sitt budskap. Absolut. Jag vill förmedla mina tankar tydligt utan att orsaka missförstånd. Låt oss diskutera hur du kan ta itu med några av dessa problem i dina svar. Bra idé. Ditt perspektiv kan verkligen hjälpa mig att navigera i den här situationen. Lektion 25. Den perfekta platsen. Har du hittat en italiensk restaurang än? Inte än. Jag letar dock efter en centralt belägen. Det låter som en bra idé. Det är alltid bättre när det är lätt att nå. Exakt. Jag vill njuta av atmosfären utan att oroa mig för att resa. Vilken typ av italienska rätter gillar du mest? Jag älskar pasta, speciellt allt med en rik sås. Pasta är en klassiker. Föredrar du röd sås eller vit? Jag tror att jag lutar mer åt den vita såsen. Det känns så krämigt och lyxigt. En krämig Alfredo kan vara himmelsk. Låt oss hitta en plats som tjänar det. Lektion 26. Under inflytande. Har du märkt hur vissa människor kan bli aggressiva när de är påverkade? Ja, det är ganska oroande ibland. Det förändrar hela deras uppförande. Rätt. Det är fascinerande hur ämnen kan förändra beteendet så dramatiskt. Jag tror att det är viktigt att vara medveten om det. Det kan leda till farliga situationer. Absolut. Det är viktigt att ha vänner som kan hjälpa till att hålla saker i schack. Det är en bra poäng. En stödjande miljö kan göra stor skillnad. Har du sett hur vissa människor också blir deprimerade? Ja, det är lika oroande. Det är som ett tveeggat svärd.
Exakt. De känslomässiga effekterna kan vara lika kraftfulla som de fysiska. Lektion 27. Visdom i årskurs 8. Nu när jag går i årskurs 8 hoppas jag att de yngre barnen ser mig som klok. Det är en stor strävan. Det är viktigt att föregå med gott exempel. Jag vill visa dem att lärande kan vara roligt och givande. Det är ett underbart tankesätt. Barn ser upp till dem som inspirerar dem. Jag minns hur jag beundrade de äldre eleverna när jag var yngre. Ja, de verkar så kunniga och självsäkra. Jag hoppas kunna dela med mig av mina erfarenheter och hjälpa dem att navigera i utmaningar. Mentorskap kan vara otroligt tillfredsställande. Det bygger förbindelser. Dessutom förstärker det min egen förståelse av ämnena. Lektion 28. Senaste e-postutbytet. Jag ville prata med dig om vårt senaste e-postutbyte. Säker. Jag tycker att vi hade några bra poäng i vår diskussion. Ja, jag kände att vi verkligen klargjorde de viktigaste frågorna. Det är viktigt att kommunicera effektivt, särskilt i e-postmeddelanden. Jag håller med. Tydlig kommunikation förhindrar missförstånd. Dessutom visar det på professionalism, vilket är avgörande för vårt projekt. Exakt. Jag tycker att vi ska fortsätta följa upp regelbundet. Det kommer att hjälpa oss att hålla oss i linje och fokuserade på våra mål. Ja, och det kommer att se till att alla är på samma sida. Lektion 29. Fotbollsmatch på kanal 2. Det är synd att det var en fotbollsmatch på kanal 2 igår kväll. Verkligen. Det är synd. Jag hade gärna sett den. Jag vet. Spelet var tänkt att vara spännande med mitt favoritlag som spelade. Du måste ha varit besviken över att missa det. Definitivt. Jag hörde att det var en spännande match med mycket action. Det gör det ännu värre. Fångade du några höjdpunkter? Tyvärr nej. Jag var upptagen med andra åtaganden. Det är tufft. Men du kanske kan se en repris senare. Bra idé. Jag ska se till att kolla upp det online. Lektion 30. Utforska Mississippi. Mississippifloden rinner ut i Lake Ontario i Kanada. Ja, det är fascinerande att tänka på hur sammankopplade våra vattendrag är. Absolut. Stadens namn är Niger on the Lake, eller hur? Ja, det stämmer. Den har en så rik historia knuten till floden. Jag älskar hur floder spelar en avgörande roll i utvecklingen av städer. Ja, de tillhandahåller ofta resurser och transportvägar. Låt oss utforska mer om detta områdes historia tillsammans. Jag skulle älska det. Det är alltid spännande att lära sig om det lokala arvet. Ja, att förstå dessa samband ökar vår uppskattning av landet. Lektion 31. Brännvidd. Vad är brännvidden på din kameralins? Den har ett brännviddsområde som går från brett till tele, vilket är riktigt mångsidigt. Det låter perfekt för att ta olika typer av bilder. Ja, jag kan enkelt byta från landskapsbilder till närbilder.
Jag älskar linser som erbjuder flexibilitet på det sättet. Absolut. Det gör att jag kan vara kreativ utan att byta lins hela tiden. Har du tagit några intressanta bilder med den nyligen? Ja, jag tog några vackra solnedgångsbilder på stranden förra helgen. Det låter fantastiskt. Jag skulle gärna se dem någon gång. Lektion 32. Biljettkiosk. Finns det en biljettkassa vid busstationen? Ja, det finns. Det ligger precis nära ingången för bekvämlighet. Det är bra att veta. Det gör det så mycket lättare att köpa biljetter. Absolut. Jag föredrar alltid att få mina biljetter personligen. Samma här. Det känns tryggare än att köpa online ibland. Ja, plus, du kan ställa frågor om du har några funderingar. Exakt. Det är skönt att ha det stödet där. Jag håller med. Låt oss se till att stanna till vid montern när vi kommer. Jag ser fram emot vår resa. Det ska bli kul. Lektion 33. Uppmuntra tillväxt. Vi vill definitivt uppmuntra tillväxt och utveckling, inte motverka det. Jag håller helt med. Positiv förstärkning är avgörande i alla lärmiljöer. Ja, det kan göra en enorm skillnad i någons självförtroende. Absolut. Alla trivs när de känner sig stöttade. Låt oss brainstorma några sätt att främja en mer uppmuntrande atmosfär. Det låter som en bra idé. Uppmuntran kan leda till fantastiska resultat. Ja, vi ska fira prestationer, hur små de än är. Jag älskar det. Att känna igen framsteg håller motivationen hög. Låt oss implementera dessa idéer i vårt nästa möte. Lektion 34. Betalningsvillkor. Vi föredrar en 30 dagars betalningsperiod för bättre kassaflödeshantering. Det är vettigt. Det ger oss tillräckligt med tid för att se till att allt är klart. Ja, det hjälper också till att upprätthålla en stabil budget. Absolut. Att ha en tydlig tidslinje är avgörande för alla företag. Låt oss tydligt kommunicera denna preferens till våra partners. Bra idé. Transparens kan hjälpa till att undvika missförstånd. Ja, allt handlar om att bygga starka, förtroendebaserade relationer. Jag håller med. En solid grund leder till bättre samarbete. Jag är glad att vi är på samma sida om detta. Lektion 35. Resplaner. Det låter bra. Vilka städer tänker du besöka? Jag funderar på en resa till Paris och Rom. Båda är så rika på kultur. Det är fantastiska val. Jag har alltid velat utforska konsten i Paris. Ja, och köket i båda städerna är bara otroligt. Absolut. Jag kan inte vänta med att prova äkta italiensk pasta. Och i Paris ser jag fram emot att njuta av färska croissanter. Det låter läckert. Låt oss planera en resplan för att få ut det mesta av vår tid. Ja, vi borde inkludera lite sightseeing och även lite avkoppling. Jag är exalterad över att börja planera.
Denna resa kommer att bli oförglömlig.